jättenedkortade versioner av låtarna. Riktigt häftigt. Så jag tror att Kiss drog igång med bomber och Gene hoppa som en groda och de här sakerna. It's the Paul Lynde Halloween Special, starring Paul Lynde, with Paul's special guests, Margaret Hamilton, Billy Hayes, Billy Barty, and a rock and roll explosion, Kiss. And now, the Paul Lynde Halloween Special. Ja, Bernt, du suckar och stönar här och undrar vad jag tagit tillväg det. Och de som har sett introduktionen har ju sett att det här är en historisk resa vi ska göra. Till 76. Ja. Och det här är en väldigt oväntad och fascinerad händelse. Och vi kommer resa tillbaks till ett kyligt Halloween 76. Men det var i Los Angeles och det brukar inte vara så jävla kyligt där borta egentligen. Det är inte synd om dem alls. Nej, så att jag har för mig att det var Los Angeles det spelades in. Det kanske kommer lite senare. Mycket av tv i USA, de här stora grejerna, är inspelade i Kalifornien. Och de som är inspelade i New York, det är mera sådana som är nära till teater- och filmskådespelare. Ja, så lite stadsmiljö och läskiga skurkar och maffiabossar och sånt här. Men det är det vi ska prata om då. Det är det här Halloween-specialen 76. Där vi hade Paul Lynde, eller hur ska jag säga? Jag skiter i på slutet. Paul Lynde. Paul Lynde. Det är det där som ställer till det för mig, för jag vill gärna stoppa in det. Paul Lynde. I think it's a silent E. Ja, you don't say it. Paul Lynde. Ja, nu låter du som finnen som sitter och säger alla saker, så att nu lugnar vi ner. Men det som är fascinerande här, då undrar alla vem han är. Han är en skådespelare, komiker i den genren. Och han är lite speciell när jag började titta upp vad det var med honom. Han har en bakgrund, han kommer från en välstadgad familj med några bröder och mamma och pappa. Och de har levt bra. Han levde så bra att hans pappa var styckare, så han var väldigt tjock när han var liten. En liten rund boll. Och då kom det att hans försvarsvapen då, som det brukar vi när man blir hånad och grejer och sånt här, folk är elaka och sånt här. Det var komedi, dra skämt. Så att de inte skrattade åt han, utan åt hans historia. Okay. Ja, med honom istället då. Och det gick hem och han klarade sig på det sättet. Och han ville ju inte hålla på med slaktning som pappan hade tyckt att han skulle hålla på med. Han skulle bli slaktare och hålla på slakta. Och det tyckte inte han, det var inte riktigt hans grej. Man äter gott, men det är inte roligt att hålla på. Så att han berättade att han ville hålla på med skådespeleri. Så då, pappa och mamma lät honom hålla på med det och han utbildade sig. Han fick ett stipendium och klarade utbildning med stipendium, alltihop och varit hyllad. Och pappa och de sa att du är jätteduktig, nu tar du chansen och åker till New York. Och då åkte han till New York och där var det lite tuffare. Det är tuffare att slå sig in där, för där har du ju inte bara en komiker. Det är ju helt plötsligt flertal, så att är du byns bästa komiker så är du kanske inte stans bästa komiker. Nej. Det här är konkurrensen hårdare på det sättet. Då. Stenhårt skulle jag vilja säga. Ja, så att han har ju fått kämpa, den här stackaren. Och mitt i det hela när han kämpade och sökte olika roller och sånt här. Och han fick lite olika roller, han skulle ersätta kända figurer. Men det gick aldrig hem riktigt. Han hade lite spritproblem som kom och gick och tyckte om att festa. Och mitt i det hela så dör hans bror. Okay. Sen dör hans mamma. Hon fick en hjärtattack utav chocken att hennes son hade dött. Och sen sörjde pappan och dog också. Allt hände väldigt kort, så när han fick åka till stan så var det 3 begravningar på en gång. Det låter lite sorgligt egentligen och lite läskigt att det kanske förklarar den här karaktären, varför han är sån och varför han släpper inte in några folk nära på sig. Och du brukar prata om det här med känsla och att ibland när vi har gjort program så har du bett om att få känslan, men istället så har du fått någon slags
biografi eller historik. Ja. När vi pratade om att göra det här, då kände jag en stark känsla. Vad fan gör vi det här för? Var det att du inte tyckte att han var så bra, eller? Jag tycker att bäst före-datumet har passerat för väldigt, väldigt länge sedan. Men nu gör du en riktig fuling. Du får nämligen inte bara se till att jag är med på tåget. Du har fått mig intresserad av att åka med på tåget. Ja. Jäkel alltså, fy fan Marco. Jag såg den här första gången runt, jag vet inte när det var exakt, men det var någon gång i mitten av 80-talet. Och det här var en av de första rörliga bilder jag såg på Kiss faktiskt. För på tv på 70- och 80-talet så var det väldigt begränsat med klipp med Kiss på tv överhuvudtaget. Jag såg inte det här på svensk tv, utan jag köpte en bootleg-video någon gång med Kiss Mr. Phantom, och så låg då Paul Lynde The Halloween Special med på samma band. Och jag kommer ihåg när jag såg den här, jag såg Detroit Rock City drog igång med bomber och Gene hoppade som en groda och de här sakerna. Där var man ju helt lost alltså. Det var ju helt fantastiskt att se. Jag hade inte sett Kiss på Gröna Lund 76 eftersom jag var 10 år då, och min farsa vägrade ta med mig på konserten. Så jag fick ju aldrig se liksom original Kiss med smink förrän på reunion. Men jag kommer ihåg den här sekvensen, man bara spola fram och tillbaks, titta, spola, titta. Såg den här säkert 100 gånger och så första dagen man fick den. Men det var speciellt Detroit Rock City som jag fastnade för. Så jag körde med Beth och King in Nighttime World också. Beth, jag var inte så jätteförtjust i den låten, men som sagt, hela den här specialen var ju väldigt stor för mig i varje fall. Man fick se Kiss rörliga, det var helt magiskt. När han äntligen fick ett karriärgenomslag, det var Bye Bye Birdie. Som var en succéfilm för sin tid. Ja. Och den historien, eller den filmen då, den har byggt upp hela hans karriär, och det är den han levde på. För att han gjorde ju andra roller, men han var aldrig riktigt accepterad. Som att han kan det där, och han skulle ju alltid, han hamnar i det här som du sa innan vi började, pappaskämsfacket. Att vi pappor brukar skratta åt sådana här dåliga, för det är väldigt dåliga skämt som Kiss and Make Up. Det är ju det är ju en boktitel däremot istället. Och, så att det blir ju så här bara, nej det är inte bra och det är väldigt föråldrat. Så att mitt i det hela när han har gjort det här, så när han hade sin höga karriär, var på toppen och började söka andra jobb, så gick det inte så bra. Så hade han ju vi kan ju inte säga att han hade en, för då, det låter väldigt homofobiskt. Han var nämligen homosexuell. Se där, han var gay. Han var gay, och då tänker väl alla, men det är väl inga problem i USA. Jo, för att han kunde inte komma ut med det där. Inte då. Och det var väldigt svårt att komma ut med det här på 60-talet, och sen på 70-talet så råkade han ju göra lite bort sig en gång. Han var på en bar och han hade blivit lite småkänd, så var det en kille som kom fram och pratade med om muskelbyggaren som han kallas i pressen. Så det stod, och den här muskelbyggaren och Paul var lite så här, jo det här ser ju trevligt ut, det här kan ju bli lite mysigt. Men Paul var så imponerad av hans muskler så han stod och flexade, så ramlade han ner från balkongen. Oj. Eller vad det var. Och dog. Och det är väldigt bisarrt, och då kom det ju ut. Varför hade han haft en man där, och det var en härva. Och sen gjorde han ju det så onödigt konstigt för sig själv, för han ringde ju inte polisen först. Han ringde sin manager. Och det är ju så här jättelätt. Händer det någonting, ring polisen, krångla inte till det. Ring först polisen eller ambulans om det behövs. Sen kan du ringa dina vänner och berätta att det hänt något sånt där. Vet du vad, det här påminner mig om en svensk kvinna, väldigt välkänd kvinna, influencer, som hittade en person utanför sin dörr.
Och försökte göra något kul. Margot, hette hon Margot eller något sånt där, tror jag. Ja, just det. Och försökte göra något kul av det. Och sen ringde hon ju inte rätt personer hon heller. Och det jag tror inte hon har försökt göra kul. Det var bara att hon tänkte inte efter. Nej, det blev väldigt fel. Hon gjorde fel. Hon ringde fel personer i fel tillfälle. Och det kostade. Och sen gjorde hon ju det största felet. Det var ju att lägga upp det på YouTube. Hon la upp det någonstans. Ja. Det var ju inte okej. Och det var ju så dumt så. Och försöka göra ett YouTube-klipp. Men hon kanske tjänade pengar på det. Jag vet inte. Innan hon tog bort det. Men hans karriär då. Det var väldigt, väldigt dåligt. Och han hade då ibland en sån här Halloween-special. Ja. Och man bjöd in honom. Man tyckte att han drar bra skämt och sånt här. Fast det var egentligen ingen som tyckte. För att han var... När jag har sökt fakta här nu så var det många som har sagt direkt, han var så jobbig. Man hatade hans pappaskämt redan då. På 60- och 70-talet? Ja, han var inte poppis, så att han var lite så här som hade fastnat i en roll. Jag vet inte, har vi någon svensk skådespelare som... Ja, Torsten Liljekrona. Har han fastnat i en sån? Han fastnade ju i att för alltid vara pappa Melker. Det var inte negativt, menar jag. Det. Men det var han som var 42 år. Och han ser ju jättegammal. Det är därför jag alltid haft svårt när jag tittar på Saltkråkan och placera in honom där. Är det hans barn det där? Han är ju jättegammal. Ja. Och jag hade och så har han scroll. Och jag hade jätteproblem. Det tog så många år för mig att fatta att han var enkling och att Malin var stora syster i familjen. Ja. Jag fick aldrig ihop det här när jag var barn. För att Malin hade ju tagit på sig mammarollen. För att det här är ju en tid i början på 1960-talet. Det var ju det tjejer och kvinnor gjorde på den tiden. Man skulle ta på sig, det var ingenting man frågade, det var självklart att ta på sig mammarollen. Och det var samma sak med min syster. Hon fick vara lillmamma. Så att det här känner jag väl igen. Men i alla fall, så Torsten Liljekrona hade ju det problemet alltid efter det. För när han stod på de teaterscener som han var på, så fick man alltid höra, Melker, säg något roligt. Såg programmet någon gång på 80-talet, förmodligen på någon bootlegskassett. Det är ett roligt program. Paul Linde var ju en komiker, kan man säga. Gillar programmet, brukar titta på det minst en gång per år. Finns, tror jag, på någon av Kissology-boxarna. Betydelsen för oss fans tror jag var ganska mycket. Framförallt i USA, för de som var barn, måste jag ha tänkt att det här var ju riktigt, riktigt häftigt. Så jag tror att Kiss vann nog många fans just genom att medverka i programmet. Själv var jag väl tonåring när jag såg det, så att jag var ju redan inbitet Kiss-fan. Men jag tror att det har en väldigt stor betydelse. Framförallt för de som var väldigt ung på den tiden. Barn tjatade på sina föräldrar att de ville köpa Kiss-merchandise och skivor. Paul Linde gick ju tragiskt tyvärr bort 1982, 55 år gammal i hjärtinfarkt. Men titta på programmet och minns Kiss, Margaret Hamilton och Paul Linde. Happy Halloween! Då hade han fått då en inbjudan att komma fram till det här programmet. Och det som är lite roliga är att vi ska ju föreställa oss scenen här nu då. Att det här är en Halloween-special i USA. Bästa sändningstid. Ja. Men den kvicka och sarkastiska Paul Linde. Som vi kan ju... Idag så... Jag tittade idag den i butiken. Jag tänkte jag ska se hela programmet. Och den är ju... Den är rätt så olidlig. Skämten är så dåliga. Och man förstår inte. Men samtidigt försöker jag tänka, hur var det 76? Var det bättre än Margareta Kroks och Järegårds ormgrop? Ja, det var det nog. Jag skulle nog hellre titta på Paul Linde än på ormgropen med Margareta Krok på bästa barnprogramtid. Vad det är härligt att känna att man är så här nära varann och riktigt hör ihop. Ja, det är jättemysigt. Och du,
som inte har någon att känna gemenskap med därför att dina föräldrar kanske nästan alltid är borta. Du ska inte vara ledsen för det. Du kan ta en gammal kudde och vara gemensam med. Men om ni inte har några gamla kuddar hos er så kan du pröva med en överrock eller en handduk eller en tidning. Så kan du rulla ihop dig i den och känna dig varm, gemensam och trygg. Men det ska vi inte prata om här nu. Nej, det har jag redan gjort, det är klart. Jag ska göra en rolig anekdot mitt i det hela, så är någonting annat. Jag såg Kiki Judas, hans nya band. Eller Kiki Priest kanske heter. Ja, Kiki Priest heter bandet, ja. Och han är Kiki Downing. Kiki Downing står där. Och han har ju läderbyxor på sig. Och så såg jag en ny upplagd video, den filmar där gitarren är. Ja. Eller gitarristen är. Han står. Och det låter jättebra. Men så kommer ju Kiki Downing. Han har glömt kalsongerna. Och hans lilla grej där, den syns ju så himla fint när läderbyxorna stramar åt. För det är ju så här tunna så här, tantläderbyxor som tanter har som stretchar sig. Så den stretchar sig efter allt. Och jag bara satt och tänkte, det där var inte bra. Det här var inte bra, nu tar jag bort det här var ett störande moment. Det går ju inte att koncentrera sig på musiken. För man bara tänkte, när ska han upptäcka att det... För han stod och spände sig och böjde sig bakåt så här. Det var då det... Blopp, Men då undrar jag en sak. Du måste ha haft en producent. Du måste ha haft fotografer. Nej, det här är en amatör som har filmat längst fram. Med mobilen. Och lagt upp där och varit jättenöjd. Och kanske inte tänkt. Och då fick jag tankar till Ace Frehley. Han kunde ju vara så ibland i sina dräkter. Man har placerat den lite fel. Så att den syns lite väl. Och det var någonting helt annat. Men det var pappaskämt här nu. Så säger vi det. Solen lyser i det varma Skellefteå och Paul Lynde-show fyller 48 år. Jag fick tag i den på en av de här samlingskassetterna som kom någon gång på 90-talet. Den var inte helt vanlig att få tag i på video, men vi såg ju foto och planscher från inspelningarna. Och det såg ganska coolt ut, en liten märklig logga. Men sen kom inspelningen och så fick man se den och så helt plötsligt så var det jättenedkortade versioner av låtarna. Det tyckte jag var ganska märkligt, men samtidigt var det jävligt coolt att se Kiss i Destroyer-dräkter tv-filmat på tv, från tv, mycket tv. Men relationen till Paul Lynde Show för min del, 90-tal, och då hade vi redan sett rätt många, mycket fetare bootlegs, för det är ju där Kiss gör sig som allra bäst, så en liten kuriosa i samlingen, absolut, men inte så mycket mer än så. Han har ju då huvudrollen, vår Paul Lynde. Och mitt i allt detta ska Kiss dyka upp i full sminkning, bombastisk hårdrock. Rock, inte hårdrock. Man visste inte vad hårdrock var kanske. Nej. Och det låter ju jättekonstigt, men det hände. Och då frågar sig alla så här, varför hände det? Ja, vi har ju först olika aspekter. Kiss är på väg mot stjärnorna 76. Bett har blivit en hit. Ja. Det hör man i programmet. Han kommer presentera den som en hit. Och Paul Lynde är väl nöjd med den i alla fall. Men vi kommer fram till sen låtarna där. Det var en miljontals publik i hela Amerika. För det här är ju en mainstream-sändning. Och då måste vi förstå amerikansk tv. Det är inte som svensk tv. Att man har 1:an och 2:an och så ser alla. Och sen hade vi inga andra kanaler i Sverige. I USA har du kanaler som sänder hela landet utan kostnad. Men sen har du kabelkanaler. Eller lokala kanaler. Som kan vara väldigt stora. För att amerikanska delstater är stora. Det bor rätt så mycket folk där borta. Så det är inte som i Sverige att det är litet. Nej. Att det lilla Piteå ska ha en... Fast det finns ju så här tv-grejer där uppe också. Men inte så att de har stora tv-kanaler. Och då var det här att man skulle ju få se Kiss för en stor publik. Och här har jag frågat, för det jag har hittat fakta på den här. Och många säger i intervjun att det här var första gången Kiss nådde mainstream. Alla. Men jag var lite osäker och så tänkte jag på ABC and Concert. Det är också en ABC-program.
We're kids. We want everybody here to come along with us. You've got nothing to lose. Jag pratade med vårt orakel Alex Bergdahl. Ringde honom och oraklet svarade, ja, vad vill du ha reda på? Och oraklet svarade, nu glömde jag bort, vi skickade text. Han svarade mer som ett moln som kom i textmedia. Vad vill du ha reda på? Och så satt jag och diskuterade där och han sa, nej, men ABC-konserten ska vara den första mainstream. Så att vi får vara det sagt och så säger vi att oraklet kan ha rätt och den som inte tycker att oraklet har rätt kan säga att det är första mainstream det här då. Men som ABC Concert, det gick ju över det hela. Det känns som ett stor produktion och alltihopa. Det som jag då kanske vill lägga till, det är att jag började ha kontakt med amerikanska brevvänner i 78-ish. Och då hade jag ett par som jag då bytte band med. Och det här var ju på den tiden, alla kommer nu säga, ja vi vet Bernt, kom igång nu då, berätta historien. Och en av de grejerna som nästan alltid fanns med i en riktigt jävla usel ljudkopia är Paul Lynde Hollywood Halloween Special. och eftersom man då ofta spelade in från tv
Man satte sin lilla boombox framför den lilla högtalaren och så hade han den automatiska inspelningsnivån. Så att när det var brus då det hette och så började de sjunga och det fanns liksom inga nivåer, ingenting, utan det var antingen massor eller ingenting. Ja, men då kan jag säga, jag kan säga det en sak, du säger att det var dåligt ljud. Men det jag ville komma till, det var att det här är den mest spridda då. Den här ABC Concert, den som vi pratade om, från 75 tror jag, va? Den var inte alls lika spridd som den här. Det kanske beror på att den informationen kom inte ut lika fort som det gjorde med den här. Den här gjorde man ju i annonser i pressen. Ja. Att Kiss skulle vara med. Och det hela är ju att Paul Lynde själv tyckte inte att det var roligt att Kiss var med. Han förstod inte vitsen. Han gillade med de här diskotanterna och hon från Happy Days, Rosa servitrisen var med där, som är också känd för Happy Days då. Och sen häxan från... Säg det Marco, säg det. Jag kan den inte, fan hette den. Ray, vad hette Over the Rainbow? Den västra häxan i Trollkarlen från Oz. Ja, från 1939, och det är hon som, ni har sett filmen allihopa tror jag. Det är hon som säger jag smälter. Men varför är hon med i massa grejer efter det? Det roliga förresten med henne är att ungefär samtidigt så var hon med i en special med Mupparna. Samma roll. Så hon var mycket ute här då. Och ibland blir jag så glad för att jag tänker, fy fan vad underbart. När det gällde hennes framträdande i Paul Lynde-grejen, succé. För hon är liksom, man älskar och hata henne eller avskyr och älskar henne eller vad det nu var för någonting. Hon gör ju sin roll bra här, i alla fall. Ja. Det gör hon. Men det som händer i Mupparna är att de får så in i helvete mycket klagobrev och samtal från barn som blir vettskrämda utav den viktiga häxan ifrån väst. Och jag tycker det är så fantastiskt hur man kan skrämma skiten ur en hel generation i USA, en hel generation med små ungar som tittar på Mupparna. Men i den här så blir det en succé. Alltså... Ja, men det passar ju ihop till det där i alla fall. Så att det var som fanns i det här programmet då. Och det här var ju en Halloween TV special. Det är ett specialprogram och som han visade. Och det sändes 29 oktober 76. Och tittar man på den idag, vad säger man? Visst, det är komedi, det är musik, det är disco, det är lite hånande till disco för man har gjort någon egen disco-variant som låter fruktansvärt. Det är lite 50-tal när man bjuder in häxan där. Visst, hon är lite ruggig och man har in då hon från Happy Days, Fonzys flickvän. Hon kallas för Pink där och allt möjligt, åker där rosa och ska se lite sexig ut och det är henne Paul leker på bilder med och står bakifrån och hon gör så och hon är böjd och sånt här. Det finns bilder på det. Nämligen för att det var ju mycket kvinnor som dansade i den här discodansen och de höll ju kissgubbarna på med när de höll på där och filmade alltihopa. Det var de ju snabba på. Och det Kiss spelade på den här då, programmet, det var ju då Detroit Rock City som de börjar med. Sen har de bett. Sen har de en allvarlig pratstund. Eller var den det? Ja, det. Och sen avslutar de med King Tenna Paul Lynde. Jag vill höra mer utav Kiss och då är det King of the Nighttime World. Och det vi måste tänka här nu att jag vet inte om det här klippet är rätt för att de marknadsför i det här programmet Osmond-barnen. Donny och Marie Osmond, att de ska vara med. Men de är inte med på ett enda av de här klippen och där tror jag att YouTube har sagt ta bort. Ja, för jag har sett en version där de är med både och stoppar Paul Lynde i en soptunna och sen så är de med i slutet och sen så ger han en special thanks till sina favoriter för att det fanns liksom känslor.
Det fanns ett tyckande mellan Donny och Marie Osmond som var superstora då. Alltså, stora. Och så har vi då Paul Lynde som liksom var stor på sin kant. Och de här tillsammans... Han hade ju besökt deras show också ett antal gånger, vad jag förstått där. Ja. Och sånt där. Men att Kiss ens en gång kom dit, det är ju lite speciellt. För att det är nämligen så att nu ska jag bara hitta här i manuset här. Sid och Marty Krofft, som är producenterna för specialen. Ja. De är kända för barnshower med fantasitema som HR Puffenstuff och Land of the Lost. Säger jag rätt? Puffenstuff. Vi har aldrig hört talas om det. Vi har aldrig hört talas om det i alla fall. De har gjort sådana där. Och då var det så att de hade hört de ville ha ett rockband för de hade hört att rocken är på G. Och då hade deras barn sagt att de har sett Kiss, de har smink, de är jättehäftiga. Perfekt. Och det är inte att de har sett dem 75-74. De har sett bilder säkert någonstans. Och då har de tagit kontakt med Kiss. Så förhandlade de med Bill Aucoin om det där. Och Bill Aucoin förklarade vad de gjorde. Att det var bomber och granater och eldsprut och blodsprut och alltihopa. Och det var ju ett problem. Vi kan ju inte ha massvis med bomber och massvis med eld och blodsprut i ett barnprogram. Och sånt här, det måste ju vara jättebra. Ja, allt gick. Kiss körde över allt det där utom blodsreglet. Det fick vi inte se. Och det kanske man förstår att Bill Aucoin var lite smart och tog bort det där. För det här var ju en chans för dem att nå en bredare publik. För att det jag tänkte på här när jag läste att de vill ha en bredare publik, Bill Aucoin här, det var det här att tittar vi på Alive-omslaget, baksidan, var är medelåldern på publiken där? 17 skulle jag säga. Ja. Vad är medelåldern på Dynasty-turnén? Ja, inte är den 17 i alla fall. Nej. Så det hände någonting. Och det är därför vi firar det här programmet. För det hände någonting där. Det kom någonting. Och vi har ju samtidigt med den här serien som vi håller på med Roger om Bill, alla företag runt Kiss. Och imorgon, ni som har lyssnat på det här och imorgon lyssnar på nästa del utav den, och det är Glickman and Marks. De började med massvis med merchandise. Och den är också 76. Och då var det ju första bladet, skivan som ska ha kommit med lite sånt här grejer. Ska vara ett rock'n'roll over. Japp. Och den skivan kommer ju i den här vevan. Så att det finns mycket kakor som passar och russin här som man plockar in i den här kakan då. Sen finns det 2 grejer att inte glömma bort. Och det är under Kiss turné, alltså Alive-turnén om vi ska uttrycka oss lite slarvigt, så fanns det en merch-lapp i turnéboken. Den har även funnits i lösvikt. Och sen när du kommer till Destroyer, då finns det ingen merch-lapp, men det står gå med i Kiss Army. Ja, gå med i Kiss Army, ja. Men det var ju fortfarande inte så att man kastade saker på folk. Nej. Det var lite, här var det musiken i början. Sen kommer det här andra, och det kommer inte tack vare att 17-åringar är på konserten. Det kommer för att det kommer en yngre generation som har sett det här, påverkats av det här och sett det. Och för Kiss var ju det att de ville nå nya fanbase som de hade. Och det här var ju ett sätt. Och Destroyer-skivan är ju, ser man så här så är den ju väldigt lämplig för den grejen. Tänk dig själv när du kommer hem som 9-åring och du sätter på den här. Den har ljudeffekter, bilkrascher och allt möjligt. Och det är en resa i rockens värld med tunga saker. Och de sjunger att de är kungar och det är fin ballad och allt det här. Så att det är en otroligt skiva. Bra skiva för den grejen och det konceptet. Det är inte rock'n'roll over, är ju mer raka rör rock'n'roll. Och då går vi tillbaka till det här gamla vanliga Making Love istället för, då är det Making Love, Take Me och Calling Dr. Love och Christine 16 istället för som Destroyer. Och så kanske lite Nothing to Lose-känsla över det hela. Ja, så att frågan är, hade de blivit inbjudna till en Halloween-special som är riktad till barn
egentligen med Rock'n'Roll Over-skivan. Det är kanske fel låtar att sjunga Take Me och Christine 16 mitt i det hela. Så att det finns inte. Så att det där var ju att de fick förhandla där och säga hur skulle de få grejer där. Men om vi då pratar om då låtarna här nu då. Fan, Marco. Ibland blir jag så... Vad då? Jag blir så... så här. Du hörde av det till mig och så sa du det att jag har en idé. Och jag är ju den som oftast bara, för fan, vi kör. Ja, det här tyckte du inte om. Nej, och så kommer du och säger, vi ska titta djupare ner i Paul Lynde Halloween Special. Och jag säger, varför då? Och då säger du det som du har sagt och du försökte sälja in det. Jag tänkte, det har brunnit i huvudet på Karn. Men i alla fall, och så tänkte jag det att men Marco han vet ju vad han gör, även om jag inte fattar vad det är han gör. Och, men så tänkte jag det att Marco ska få en chans. Jag ska glo på den här igen. Jag har alltså hört ljudversionen många gånger. Låt mig säga många gånger. Lite för många gånger. Tycker du om skämten som är med? Det gjorde du inte. Vänta, Marco. Vänta. Vill du prata om... Vi kan ju börja med introduktionen där det börjar med det att han... Ja, nej, men du ska få känna på känsla här, Marco. Fy fan vad du ska få känna på känsla. Jaha, jag tänkte ska vi börja med början på showen där då? Nej, det ska vi fan inte göra. Nej. För det är en halvtimme med plågsamma pappaskämt som är liksom, de är så dåliga. Och diskussionerna och samtalen om manuset, du kan bara ta det, stoppa det i den här... Men har du tänkt hur virrigt det är filmat då? Först är de ju hemma hos Holland. Och hans städerska eller pass upp i där gamla tanten då. Och han vill ju fira olika saker. Men han vet inte vilka han ska fira, för han är så rik så han vet ju inte vad han ska fira för någonting och han var fel. Och sen kommer de på att de ska fira Halloween. Och sen ska de ju åka iväg, så att i USA gick det in på reklam och sen kommer man tillbaka då och sitter de i en bil och åker. Då ska de åka till systern. Jag vet inte om hon säger det riktigt, för att det kommer ju fram där när hon är där sen. När de har presenterat syster som en häxa. Ja. Och då är plötsligt hon själv en häxa. Ja. Tänkte du på det? Att ja. Det är precis mörk. Så står där och sin kroknäs och allt där. Hon är också en häxa, den här passa upp. Ja. Ja, det är ju systern, så att det är ju... Ja, och så har de lite önskemål där. Och han vill först bli... Vad är det han önskar? Jo, han vill ju bli lastbilschaufför. Rhinestone driver. Ja. Fy fan. Han har blivit inspirerad utav någonting. Vi går inte in på vad. Det är någonting, och så kör de och så blir de ju... bråkar om Fonzis gamla flickvän där. En som ska ha, och hon... Ja, tjejer ska nog inte titta på dem för de skämtar. För hon är ju blåst, som de säger. Hon är snygg, men hon är blåst. Och det säger de rent ut till tv-kamerorna. Och det man blir så här, okej, det här var ju inte bra. Hon är ju snygg ändå, säger de hela tiden. Ja. De säger väl, eller hon säger någonting i stilen att jag kanske inte förstår det här, men han har ju pengar. Ja, det är så mycket nidbilder och grejer. Så det är golddigger-varning där och sen sugar daddy-varning och allt möjligt och sånt här. Och sen kommer de tillbaka och efter det så åker de iväg, eller är det Kiss första då? Eller nej, de åker nog iväg, för det är lite det är rätt så mycket sketcher som du säger där de åker hit och dit. Och det är en dans, Halloween. Tänkte du på Halloween-dansen som är där att det ser ut som pepparkakor. Men de har huvar på sig. Och då tänkte jag, ja just det. Det är ju inga så här riktiga skräckfilmer har ju inte släppt ännu. Nej. Och vill man höra på Alex Bergdahls podd om Halloween, då förstår man efter det så är det stilbildande hur man ska se ut. Ja, för det är först 2 år senare. Ja. Och det är jättespännande. Och fan, du har släppt lös filmen här nu. Vi tar den också. Nej, vi ska inte ta Halloween-filmen. Den går vi inte in på. Nej. Den har ingenting med det här att göra. Jo, lite. Halloween night.
a small American town, 15 years ago. Michael? Halloween. I spent 8 years trying to reach him, and then another 7 trying to keep him locked up because I realized that what was living behind that boy's eyes was purely and simply evil. I think he'll come back. Exploring uncharted territory. Totally charted. Just talk. Sure. The only reason she babysits is to have Halloween. Okay, Linda. Come on out. Halloween, the night he came home. Nej, vill du veta information så går man in och lyssnar på Alex Bergdahls podd. Ja. Han pratar om filmerna och han går igenom dem. Alla 2000. Jag försöker gå igenom dem lite så att man förstår handlingen, men det som han själv säger, det är lite svårt. Men Alex Bergdahl, kära vän och kollega, du har sparat så mycket timmar för mig. Tack som fan, Alex. Ja, det har han gjort. Ja. Jag lyssnade på första filmen för det var den enda som var intressant för min del. För att de andra bryr jag mig inte om, för det är bara den första. Jag är inte så förtjust i sådana här. Jag kan titta på dem, jag har aldrig varit förtjust i sådana här filmer. Men sen så håller de på där och sen är det sketcher hit och dit igen. Och det är någon Valentino-skämt också. Han ska spela Valentino och det är lite roligt för att han kan ju absolut inte kyssa en kvinna. De låter ju med så här hela tiden de håller på. Det ser så löjligt ut. Men när jag såg filmen den första, då visste jag ju inte att han var homosexuell. Nej. Den dokumentären såg jag efter. Jag hade sagt, jaha, okej. Och han tyckte ju absolut inte att göra den här rollen, arabiska prinsen. Det är ju han. Där har du en nidbild som heter duga. Den. Vad heter den här stumfilmsgubben? Rudolf Valentino. Ja, han ja. Det är ju det de gestaltar och har gjort något roligt över det hela och sånt här. Men sen kommer ju Kiss. Ja, efter att vi stackars tittare inte bara har fått se en halvtimme av riktig jävla dynga. Ja. De stackars människorna i USA har de plockat skiten ur med reklam. Så de har ju hållit på länge. Väldigt ja, men den risken är ju för att Osmonds-grejen är ju inte med, så de kan ha varit tidigare. Så jag tror att de har varit tidigare, för annars får jag inte ihop att varför skulle alla musikaliska grejer komma på slutet och sånt här. Men, så men det finns, de har varit där. Ja, det finns det bara. Men den är ju rätt så pampig, för det kommer och så kommer de med hiss. Och Kiss ser lite så här nonchalanta ut när de går därifrån, tycker jag. Så här.
Har du tänkt på en liten rolig sak med hissen? Nej. Har de kommit överens om vem som ska gå ut ur hissen i vilken ordning? Titta gärna ett par gånger på den. För den är intressant. Jaha, det har inte jag tänkt på. För jag tror att Peter tänker, jag ska gå längst. Jag ska ut och så ska jag bakom trummorna. Så han försöker ta sig ut först, vilket han är. Samtidigt så rycker Paul Stanley upp den här hissdörren. Ja, gallret. Alltså. Ja, och försöker också gå ut. Ja. Så att Ace och Gene tänker, det blir... Ja, de tar det lugnt. Ja. Gene tänker, brudarna är kvar en dag, så det är ingen fara. Ja. Men så springer han till mikrofonen och så börjar Detroit Rock City. Where are the musicians? Locked up in a little chamber. But I can summon them. Oh, they make such very soothing, quiet dinner music. You'll love them. We call them Kiss. Oh, not unless you brush your fangs. Okay, boys, play something a little peaceful for Mr. Lynn. Det ser ju jättepampigt ut. Med dessa 70-talseffekter i filmningen där som de gör. Så här, zoomar och roterar och alltihopa. Men själva grejen i sig själv, den är ju jättegrym. Och när man du får se Gene Simmons hoppa groda. Det får du inte se nu för tiden. Nej, och det ryker och det exploderar och sånt där. Men det som man får tänka på att det är lite kortare versioner på alltihopa. Ja, men det går undan. Och sen på slutet så undrar man sig, är det playback eller på riktigt? Ja, det är playback. Och det hör man ju när explosionen på slutet där, bilkraschen. Och allt det. Då bör man höra tonen av King of the Night Unfurled som kommer där. För att de har inte fejdat ut det riktigt där. Så man hör gitarren där.
så här som man hör så här. Och jag bara säger, hörde jag rätt eller är det bara mitt huvud? Så spolar jag tillbaka. Jag hörde rätt. Det stämde. Det var inte sig så huvudet det som kan bli ibland. Ja. Och det som man kan titta där också på, det är ju hur häxorna står och tittar och Paul Lines står och tittar. Och det jag inte vet, är han rädd? Har han aldrig sett Kiss på något sätt live överhuvudtaget för? För han ser samtidigt lite rädd ut. Fundersam. Och vad är det här för någonting? Medan The Wicked Witch of the West, hon ser bara jättenöjd ut. Ja, de tycker att det är jättespännande, men han har lite svårt och sånt här. Och så. Sen går vi tillbaka till skämt igen och så här dåligt. Och det är ju inte bra. Och sen kommer vi hoppar över de där skämten för de är så jävla dåliga. Man får stå ut med det. Man ska titta på hela programmet, men man behöver inte ha det som en tradition eller något sånt där. Och så kommer de här tillbaka, Kiss då, och då säger de att vi ska höra på en låt till med Kiss, och det är Beth. Det är mega hit eller hit som de säger. Super, det är något de använder i alla fall. Och då förstår vi att det här har ju börjat slå då. Folk vet om den och de spelar. Och så tänkte jag så här, titta, de gör som på End of the Road. What's next? It's the moment I've been waiting for. What's that? Kiss. Oh, Mr. Lynn. That's so sudden. Ding dong, the witch has flipped. Mr. Lynn, we've been talking to Kiss. What is number one with the bullet? Is that like when they say a blast from the past or a golden oldie? No, you're a blast from the past. And you're a golden oldie. And they're number one with a bullet. At least their new record is. It's called Beth. You two will love it. Because Beth is a monster of a hit. Beth, I hear you calling, and I can't come home right now. Me and the boys are playing, and we just can't find the sound. Just a few more hours, and I'll be right home to you. I think I hear them calling. Oh, Beth, what can I do? Beth, what can I do? You say you feel so empty, that our house just ain't a home. I'm always somewhere else, and you're always there alone. Just a few more hours, and I'll be right home to you. I think I hear them calling. Oh, Beth, what can I do? Beth, what can I do? Beth, I know you're lonely, and I hope you'll be alright. 'Cause me and the boys will be playing all night. Precis den Erik Singer tanken. spelar själv och sen kommer de andra. Peter Criss spelar själv och ylar som en katt. Och sen kommer de andra där runt om och kring och tittar på Peter Criss. Det är bra, du kan det här. Tänk om arkivmästare Tommy Thayer har tittat på den här när de skulle ut och säger ni gjorde en ball grej 1976. Låt oss använda den i våran... Ja, det är ju en karbonkopia på alltihopa där, att de står där. Så att den är riktigt fin där. Och sen går det i det klippet jag hittade, som jag kommer lägga ut också filmen på, då går de direkt till över, när man sätter där Kiss står där, så går de över till Paul Lines och säger, jag vill prata lite med Kiss. Och
här kommer ju det dramatiska när Kiss står där. Yeah. Come on, Margaret. I've always wanted to meet Kiss. Hi, fellas. Yeah, that's what I've always wanted. 4 kisses on the first date. Margaret, your friend sure has a weird sense of humor. Does your mother know what you're doing? Margaret, you haven't introduced me to your friends. Oh, forgive me. This is Ace, this is Jean, this is Peter, and this is Paul. Oh, I love a good religious group. I can take one look at you four, and I can tell you how you got your name and how you got your act. You had a fight, and your mother's told you to kiss and make up. And your makeup is something else. How long does it take you to put it on? We don't wear makeup. Why don't you push the down button on your elevator shoes? You know, I have to ask you a favor. Do you think you can find it in yourself to go me one more wish? You've been so very good so far, I'll have to say no. Oh, rats! Rats! Anyone who's a friend of rats is a friend of mine. What's your wish? Atta girl. I wish Kiss would do one more song for us. Immediately, if not... Ja, och Paul Line ska göra lite skämt på Kiss. Varför de heter Kiss, det var ju att de hade bråkat och gjorde en kiss and makeup. Pappaskämt. Underbart. Ja, pappaskämt. Den är rätt så rolig. Och så tittar han på hur lång tid tar det att sminka och så kommer Gene. Och där har han redan börjat träna på sin Hollywood-karaktär. Varför ska han gå in i någon jävla roll där och bli så jävla We don't have makeup. Vi är så här. Ja, varför ska han låta som en jävla robot när han pratar jämt? För att han kan. Ja, men han har ju missat det där. Det är total miss. Prata som du... fy fan. Han är ingen bra skådespelare. Och nej, inte då. Här var han ung fortfarande. Han behövde några år till. Jag tänker fortfarande på några år innan då han sitter som representant för den nykända, på väg att bli nykända Kiss. Han sitter i en soffa, tittar ut över publiken. Jaha, du tänker på Michael Douglas show. Och säger, ja, men då är det ju toppklass på den där. Och då säger han det att jag tycker din publik ser smaklig ut. Och så går det en stund och så kommer det Kind of Hook. Ja, men först ska han ju så här. Och sen sitter jag och säger han är säkert bara en snäll judisk pojke inombords. Och så kommer Gina, du vet inte. Du ska bara veta. Och så kommer hon, du kan inte dölja den där stackars Gina. Ja, så att det... Så att det jag inte förstår egentligen. För de andra säger ju ingenting riktigt. Eller jag kommer inte ihåg. Nej, de säger ingenting. Nej, men Paul har någon och sen har Simons någonting. Och sen går det ju över från det där att de har stått där och tittat och presenterat om Paul, Gene, Peter och Ace. Och Ace är lite så här avslappnad ut som vanligt. Vad är jag någonstans? Är det spännande det här? Ja, det är spännande det här. Och så är det väldigt, och Paul är nervös, ser jag bra ut. Och Peter Criss, han är med. Ja, jag får väl spela lite. Med. Ja, jag får väl spela lite för tro. Det ser lite ut så. Det är bara Gene som går in i karaktären. För att jag har sett olika program där de har debatterat och säger Kiss går in i karaktär. Nej, då har ni inte sett Kiss. Det är bara Gene Simmons som går in i karaktär. För Ace ser ut som, vad är det som händer? Han kunde ha gjort sitt vanliga skratt istället. Och sånt här. Men därifrån så är det igen att han vill höra mer Kiss då. Och så kommer det King of the Nighttime World. Och exploderar där och det händer saker. Ja, du gillar det. Ja. Och det ser ju pampigt ut.
Happy Halloween, everybody! Då blir jag glad. Det är kvällens klo. Det är behållningen. Där har vi suttit nu i 50 minuter. Och hade det varit reklam så hade vi suttit ännu längre. Ja, men mer Kiss blir det inte sen. Nej. Men jag tror att programmet har varit, om du lägger till Osmonds-familjen plus reklam. Ja, nästan 90 minuter kan jag tänka mig. Via reklam. I USA var det rätt så massiva reklamblock nämligen. Alltså, vi som har varit i USA och sett på amerikansk tv. Och jag kan säga att vi är väldigt avgiftade från att tycka att det är trevligt med reklam i tv. Vi är extremt avgiftade. Det är ingen som kommer hem. Nej. Och då kan vi gå till, det där var Kiss och showen. Ja, den tar slut, de dansar lite och de gör någon disco och sen är det någon kvinna där som sjunger något fruktansvärt. Jag vet inte, hon ska vara känd också, men är det disco hon försöker sjunga eller vad är det hon försöker sjunga? Jag vet inte. Pass på den. Och det är lite mer för att discon är ju på väg. Det här är 76. Snart kommer Saturday Night Fever. Det är inte långt. Det är början på 78. Jag måste slänga på, för vi pratade tidigare om det här med hur Halloween förändras. Dels så som de såg ut där, för det såg ju mer ut som det var en kombo utav Lucia och pepparkakor med Ku Klux Klan. Det var det jag tänkte. Det kan ju vara skrämmande det också. Ja. För att om du hoppar fram till 82 så kommer det en film som heter E.T. The Extraterrestrial. Där finns det en liten Halloween-snutt. Och det är ganska spännande att se hur man har förvandlats från de här små pepparkakorna till riktigt makabra saker. Ja. Riktigt. Och det är ju tack vare några filmer som gör hela saken egentligen. Och som vi sa, lyssna på Alex podd om det, för han har lite annat än Kiss i sin podd faktiskt. Ja. Men då kommer frågan. Kiss fick ju en större fanbase utav det här. Ja. Och troligtvis, det finns inga tittarsiffror på det här. Man hade svårt att mäta. Men troligtvis har det varit en väldigt hög tittarsiffra på det här. För att det är många som kommer ihåg det i USA. Och sett det. Och för många var det första gången de såg Kiss på rörliga bilder då, att det rörde på sig. Ja, jag är lite efter en sak. Vi pratade inledningsvis om, det fanns, frånsett alla lokala kanaler, men det fanns 3, vad ska man säga, rikstäckande kanaler på tv då. Det var ABC, det var NBC och sen så var det CBS. Och man brukar ju översätta det här till Sverige. Och då hade du ABC? Ja, ABC, NBC och CBS. Och de här 3 kan du jämföra då med vår enda kanal som vi hade under den tiden. Och då är jag inne på Hylands hörna. De som var med i Hylands hörna då, jävlar vilket genomslag. De var ju jättestora allihopa. Och här så finns det bara 3 bara. Men det fanns då 3 heltäckande kanaler. Och, som en nationwide som det hette. Ja. Och Lynd, och det tog det upp här i början, han var ju välkänd. Han var ett household name. Han var välkänd men ändå hatad. Men man nu kan vara det. Det låter väldigt bisarrt egentligen. Folk ville ändå glo på det. Så att... det ville de, men de tyckte ju inte om honom. Nej. Och det kan ju vara att han var homosexuell och han hade jättesvårt att få jobb efter det när den här olyckan hände och det kom ut lite för att det man kan säga när vi går väg till här vad det var för reaktioner på det hela, det var det att Paul Lynde säger någonting väldigt sorgligt på slutet. Vad tänker du på då? Då han säger så här, om vi ses eller tills vi ses någon gång. Just det. Så att han hade inte så bra, och han visste att det var väldigt sällan. Efter det här så var det ju väldigt konstiga grejer. Jag såg ett klipp som han gjorde, det var att han var väderankare i ett program, men det var ju bara lattjolajban utav alltihopa, för att han visste ju inte någonting man visade. Så det 69 så sa han så, där är 69, där kan man fastna. Det var sådana skämt och sånt där. Och det tyckte jag han var jätteroligt och sånt här.
Och så att det programmet var ju egentligen föråldrat, för det var en gammaldags humor. Ja. Och som vände sig bara till papper. Och det enda som var nytt i det här, det var faktiskt Kiss. Det var det enda som var fräscht och nytt i det hela. Jämfört med Osmond, det var redan på väg ut med det här. Hormonerna hade fått dansa iväg och ha sina shower någon annanstans. Och det var solokarriärer som väntade istället. Och det finns, jag tänker på... Nu råkar jag säga hormoner, det är de hormonerna menar jag. Jag brukar kalla dem för hormoner alltid. Men mormoner mer. Vi behöver, Marco, vi behöver alltid hormoner. Ja, de behöver. Men jag skulle vilja trycka in ett uttryck här, nämligen clownen gråter. Det var slutklämmen på det här är clownen gråter. Ja, det är lite det. Men då tänker vi så att, är det här en tradition, det här programmet i USA? Nej, det är det inte. Det här är en, kan vi kalla en kultklassiker bland Kiss-fans då. Speciellt i USA. I Sverige är det inte lika vanligt. För att vi har ingenting att sätta ihop det här. För det första så säger jag som Alan Pitcher har gjort på en av hans senaste reels han har lagt upp. Att i Sverige har vi svårt att fira saker vi inte riktigt vet vad det är. Aha. Och Halloween är en sån sak. Vi firar i 2 veckor för vi har ingen jävla aning om vilket datum det är. Så vi håller på att spöka ut oss i 2 eller 3 veckor. Kan fortsätta ända in i jul. Ja, men det är väl Halloween? Nej, det är jul nu. Fan. Så att det är mycket så här konstigheter. Marco, det som rör till det hela, och det vet vi alla som har avlidna anhöriga. Ja. Alltså vi som har då avlidna släktingar, när fan ska vi gå och sätta ljusen på deras gravar? Ja, och när är det? I år är det på fredag. Ja. Och när är Halloween? Nej, fredag och lördag. Halloween är på torsdag, samma dag som vi här har premiär. 31 oktober är Halloween. Ja, redan där så har du ställt till det. För tidigare gånger så har det varit att Halloween är ena helgen och alla helgona det är ju för att allhelgona kan flytta på sig. Ja. Det gör inte Halloween. Halloween är så. Det är så, 31. Men jag vet inte om man flyttar på det i Sverige, men i USA har det ett datum. Ja, och det var det jag skulle fråga dig. För att precis som du säger, i USA så finns det ett datum. Det är som alla deras Thanksgiving och allt och de har tradition för det där. Och varför man firar det vet jag inte. Det har kommit ifrån. För att det enda land som jag vet där man firar mycket döden med fest. Muerte. Ja, och det är i Mexiko. Och så jäkla mycket mexikanare finns det inte i USA, så att det har blivit en tradition. Så jag vet faktiskt inte var det kommer ifrån det där firandet, och jag har inte googlat upp det heller. Så det får ni alla googla upp själva hemma i telefonen. Kan det vara så här att Halloween och Valentin, det är någonting som köpmännen har snabba att införa på samma sätt. Samma sätt, Marco. Det kan det ju vara. Black Friday. Ja, Black Friday är totalt värdelöst. Så det har vi lagt ner i vår butik i alla fall. Och jag har ingen Halloween special. Om du kommer dit och klär ut det så kan vi ha det och skrämmer kunderna. Du kommer inte ut om du inte handlar och sånt här. Men det här vart ingen kultklassiker på så sätt förutom hos Kiss-fans. Och den har bara sänds egentligen ursprungligen bara en gång 76, och den hade inga repriser. Och jag vet inte om den har sänds därefter, för att det är lite med rättigheter till olika shower. Att man hade rättighet då, men inte sen. Så att det gick och vart... Egentligen så har det här avsnittet bara blivit en kultklassiker tack vare att Kiss är med. Ja. Är det inte så att det finns snuttar med från den här i de här klippboxarna som Kiss hade? De gjorde ju 3 stycken. Och jag tror jag för mig att det finns mer där. För att när vi har kommit i kontakt med den här, det är ju på, ska vi se, där kan det ha varit slutet av 80, tidigt 90, när det började sippra ut videokassetter. Och vi har filmat och man har sett det här. Och jag vet bara att när jag reagerade, fan vilken lyx att få se Kiss på tv. Det här var ju, vad är det här? Varför fick inte vi se det här? Vi fick ju se mer Alive 2-reklamen som de hade
slumpat ut på tv en gång helt plötsligt utan haft någon kontroll vad det är de släpper ut för någonting. Så att det här... Hade det här kunnat sändas i Sverige? Nej. Vi hade inte förstått det då. Vi hade inga traditioner och vi hade tyckt att det var jävla tråkigt. Men vi har fortfarande i Sverige, vi har fått någonting som ingen annan någonsin. Jaha, vad är det då? 1980. Bälingebyfest. Ja, Kiss är i Sverige och får komma upp i en Östermalmsvåning där saker och ting händer som inte finns dokumenterade, men de sitter där och kakar sig. Jävlar i min låda. Det finns inte något annat land. I show you this. I've found people who look almost the same as you do. That's my brother. That's not my brother. What do you say about this? That's an African tribe. I know that. That's an interesting picture. Family portrait. What is it? Look at his swan. Jesus. That's me, Starchild. That's great. That's my wife. Yeah. Star woman. There you have the lipstick on. So where do your masks come from? Africa. They really do? No, they stole it from us. A couple of years ago, when we first started becoming famous, other bands came out with makeup too, to try to copy us, or they thought that it would be an easy way to become famous. But you can't copy us because we're sincere. You know, this is really us. I feel like this. We all feel like the characters that we're dressed like. Right now we're sitting here without makeup. When we go back to the hotel we put on makeup. Och sen, ett par år senare, så har du förstås en Gene Simmons som pratar svenska. Aha. Och ytterligare ett par år senare så har du både Gene Simmons och Paul Stanley som står där och gottar sig med Östen Warnerbring. Var får du se det någon annanstans? Nej, det är amerikansk tv i alla fall. Men det är ju samtidigt lite svensk tv att göra sådär. Att men vad fan, det är gött. Det är gött, Marco. Men ska vi titta om det fanns några reaktioner på det hela då? Det fanns det inte. Ja, du vill ha en utav mig? Vill ha en reaktion? Nej, alltså jag menar pressen i USA, när jag googlar har jag inte hittat någonting och jag har använt olika hjälp, de har inte hittat någonting. Ja. Det enda reaktion som finns som man kan säga att det är det att de ökade popularitet, fick en ny publik, nya fans. Ja. Och de som kom, det var ju de här... Vi får ju tänka på hur programmet var. Hur gammal var du för att titta? Är du 15 så tror jag inte du tittar på det. Nej. Då var du ute och hängde med dina kanske kompisar. På brudarna som dansade där och var lite häftiga. Som Paul och Gene har kladdat på olika bilder som finns där. Och kanske på dem, men inte fan tittar du på Häxan eller någonting. Och inte på Line överhuvudtaget. Nej. För att han ansågs vara lite pervers. För det hade ju kommit ut där att han var homosexuell. Och han var inte bra. Så det fanns lite kontroverser i det hela. Men det jag frågar här, är det en viktig vändpunkt i Kiss karriär det här? Alltså för Kiss... Som vi har förbisett helt och hållet. Och... Ja. Som svar på din fråga, det handlar om ett par saker här nu. Jag skulle säga att det här var jätteviktigt för Kiss. Har jag missat att det var så här viktigt för Kiss? Ja, det har jag. Därför att som svensk så har inte du fattat vad det här gjorde för Kiss karriär 1976. Det är vi har ju inte... För den här har ju ungefär, om vi ska då jämföra, så har ju den påverkan som den här snutten från Alive 2 hade. Du såg ju den på bio, jag såg den på tv. Och se det då, det påverkade ju jättemycket. Och se de här liveshowerna, och sen när vi började se videos, sen när vi inte fick se videos för att de var så farliga. Ja, de var ju inte farliga, men det var någon elak vänsterpartist, eller det hette kommunisterna där som satt i kulturnämnden då, var elak där. Det var det, så tror jag. Jag vet vad det var. Men... Det var Nina Hagen som rökte brass. Det hände du får hänga. Och när hon hade ju ingenting med Kiss att göra. Nej, men herregud, alla musiker är sådana, det vet du väl. Ja, men Kiss är ju redlevnadsmänniskor. Det är skit. Ja, inte Ace och inte Peter.
Nej. Men allt sammans började med att Nina Hagen satt och rökte brass under en konsert på Göta Lejon. Så började allt sammans. Hon hade stor mun, kommer jag ihåg. Ja, och sen... Hon kunde göra så här och vad gjorde. Ja, hon kan göra grejer med den munnen. Du blir nästan avundsjuk på vad hon kan göra med den. Men det som sen hände var ju... Vad är det du säger, Bernt, här nu? Jag säger att kommunalpolitiker... Jag hörde, du behöver inte säga det en gång till bara för det. Kommunalpolitikerna i Göteborgs stad, de fick nys om det här och insåg det att alla musiker måste vara så här. Speciellt de där sminkade jävlarna. Jävla göteborgare. Alltså. Men det... Ja, jag är klar. Marco, nej, jag är inte klar. Och det som hände då var att de fick inte bo på hotell i Göteborgs innerstad. Ja, det har du sagt flera gånger. Nu lägger vi ner det där. Ja, men det hänger ihop. Ja. Nej, det gör det inte. Att din moral hänger inte upp här. Men Kiss fick ju en försäljningsökning av sina album. I USA. Ja, i USA. Det började gå upp där. Folk köpte Destroyer och framförallt de äldre skivorna också. Kiss kanske inte fick utav det här en större publik, för de var ju redan på turné. Och den här publiken som såg showen var nog lite för liten, många av dem. Så att de här kom 79, 77, 79 så började de dyka upp på konserterna istället då. Men så att det är lite häftigt. Ja, de var ju redan färdiggroddade och klara, de här. Ja. Och sen kom ju nästa bonus som Bill Acorn hade räknat med. Är bandet med på national tv, då kommer vi få mer media. Andra kanaler kommer få upp dem. Och tidningar och på tv och sånt där. Men det vart inte riktigt så, för de vart inte bjudna till så mycket shower. Det är vissa som finns, de här klassiska när Kiss är lite fulla. Eller inte, Ace är full. Vissa är fulla. Ace har passat på, han ska vara jävlas. Och det gör han ju inte egentligen. Det är bara Paul och Gene som tar det så jävla allvarligt alltihopa. I am the trout player. Så att vi kan säga att det gjorde Kiss större i USA. De hittade en ny publik och alltihopa. Att de kanske fick grunden till den här superstjärnstatusen som de hade då på Love Gun-turnén. Där allting var stort. Och det var ju där vi skulle återuppleva när Kiss återförenade sig. Vi ska få höra på myten. Se myten. Det hände faktiskt en grej nu när jag sitter och tänker på det samtidigt som du. Det finns en tidning som heter 16. Det finns en tidning som heter Tiger Beat och så några till som vänder sig till en ganska ung publik. Där helt plötsligt började Kiss dyka upp. Inte att förglömma. Och sen i sin tur så hände det ju saker med de som var lite tuffare som tyckte om Kiss. Och då var det Cream, det var Hit Parader och en del andra. Så att de hade 2 parallella, de här som var små och de som var lite tuffare. Men det var fortfarande affischer, det var fortfarande hänga upp på väggen. Så att vi inte glömmer det mitt uppe i allt. Nej. Allt det där hör ju ihop på ett sätt då. Så att den här finns ju, den ska finnas enligt de källor jag hittar på Blu-ray eller DVD. Men det har i alla fall aldrig sålts i Sverige. Nej. Det är import som gäller på de där. Och sen finns den som tur är idag på YouTube. Men då är den oftast klippt att man har bara klippt ut Kiss. Man får inte se så mycket annat. Nej. Eller som jag hittade nästan hela showen. För det som saknas är Osmonds-grejen. Och kvaliteten är väl så, men man kan titta på den i alla fall så får man en upplevelse hur programmet är. Ja, den versionen jag såg, den var på, jag tror det var på 53 minuter. Ja, det är den som jag har hittat. Ja. Och sen finns det då, för de lata jävlarna, så finns det en Kiss-version som är 9 minuter och 35 sekunder. Och där finns det ju det här som heter Redux. Jättefin kvalitet på alla. Och ni undrar vad de videorna som kommer i det här programmet med liveshowen, de är från den här Redux-versionen som är otroligt fin, där man har förbättrat kvaliteten på alltihopa på något sätt och mastrat ut. Och det är någon privatperson som har gjort det. Så att den här har påverkat amerikanerna och inte kanske påverkat oss så himla mycket. Men vi har ju nostalgiska minnen och
om vi ändå ska fira Halloween så kan vi väl fira den här i sådana fall. Som ett alternativt firande så har vi fått något att fira. Eftersom vi ändå inte förstår vad vi ska fira på Halloween. Förutom att man super och klär ut sig och spökar lite för varandra. Och säger bus eller godis och förstår inte riktigt. Varför ska jag göra det? Ja. Vi har inte den traditionen så att man kanske kan ta med sig den på det sättet. Hur funkar det med dig? Har du någon sån här kiss-snask som du bjuder i grannskapet? Ja, det är ju jättesvårt i ett samhälle där vi lever med portkodar, spärrbrickor och alltihopa. Så barn kommer ju inte in som på förr i tiden att det kunde ringa stup i kvarten på dörren när man var liten. Och det gör det inte längre. Du ska komma in, du blir stoppad utanför porten för det är kameror och det är allt möjligt och det är finger. Du kommer ju inte in på samma sätt. Nej. Men de så att det är ju jättetråkigt. Men vänta, då får vi göra om det här till en vuxentradition. För de har brickor och kod. Och då har ju man får gå och skrämmas och måla sig som gin och sånt där. Och grejer. Så att tänk på det nästa gång när man firar. Då har man något att fira i alla fall. Jag har ett förslag. Alltså, ibland. Självklart så ska du ju ha sprit tillräckligt. Eller tillgängligt. Det ska vara kisssprit. Det ska man ha. Och då har du kissspriten i sådana här små sådana här muggar som man för... Men det kan man ju inte ge till barnen. Nej. Hade du tänkt dig på att det är vuxna som kommer? Ja, för de har brickor. Det är de. Det är de vuxna som kommer. Men kommer du ihåg inte tandfen utan flårtanten? Den storleken. Alltså små. Du ska vara så snål direkt. Nej, men grejen är att för tänk då att det står en hel skock med vuxna människor och ska ha kissprit. Kissprit är dyrt, det är inga 50 kronors sprit det är inte. Nej. Men då bjöd man på riktig sprit i de där små förlåtantsmuggarna. Nu ska jag bjuda på en bonus här då. Va? Som man inte har med på Line att göra överhuvudtaget, men Kiss har ju gjort det här en gång till sen Halloween special. Det har de? Ja. Vad tänker du på nu? Då gjorde de det på... Jag vet inte om det är parodi eller om de sände det direkt i samband med Halloween eller sånt där. Men det är på... Vad hette turnén? Psycho Circus. Ja. Då står de där och det kommer en Michael Jackson och de har trampat på leksaker och allt möjligt och Michael Jackson är elak som vill ha barn och allt det här. Och Kiss är där för att rädda och sånt här. Så det finns, och jag kommer inte ihåg vilken show de är med på, men det är en klassiker. Är det möjligtvis samma show som de är som stora actiongubbar? De får vara i barnens rum. Och rätt vad det är mitt i natten så kommer mamma och säger det att kan jag få låna Paul Stanley en liten stund? Japp. Och sen så tar hon, och då säger grabben först att de är mina. Ja, men en liten stund bara. Kom du. Mamma ska bara titta på den lite. Ja. Ja, men det är där. Då var det väl en vink åt det här hållet. Jag vet inte om den kallades för någonting med Halloween, en special eller något sånt här att göra. Men det var det närmaste. Men då var de ju mer i skämten. Och fick göra mer, ska säga. Här 76 var det inte riktigt. Då var det marknadsföring till max. Det skulle vara coolt och häftigt. Och tittar man hur Kiss spelar där, då är de helt seriösa i sina roller. De har perfekta sminkningar allihopa. Och ser stencoola ut. Och utstrålar självsäkerhet och allt. Paul Stanley till och med när han går ut från hissen ser lite arrogant ut. Vi är redan stora, vi behöver inte vara här. Och sånt här. Så att det är riktigt häftiga klipp. Och det är tv-historia egentligen att man har med ett band, att man vågar satsa på ett band som är så speciella. Det hade ju varit pricken på i om han Gene Simmons hade gjort Brodräcken mitt i det hela. Det hade ju passat in, det var ju Halloween. Ja, men vänta. Självklart så är det ju som sa att han äter för mycket godis så är tvungen att kräkas lite. Ja. Nej, så att det var det här specialaren, men jag har ju en sak till. Om du inte har några frågor om specialaren någonting. Vänta, nu låter det lite grann som när vi sitter och tittar på de här Apple-grejerna. En sak till. Har du en sak till? Har du det? Jag har en sak till. Jag kan ju visa att vi har ju fått rekvisitan nu till det där. Ser du vad det är för någonting? Jag ser en liten skvätt bara. Mera.
Närmare. Stopp. Ja. Uff. Är den 50 år gammal? Är den det? Nej, den är... Vad stod det någonstans? Den måste vara 50 år gammal. Jag såg vad det stod. Nej. Kortare den här. 17 år? Men hur visste de att de skulle göra en sån här för 17 år sedan? Ja, det kan du ju... Jag kan inte. Den är 45-procentig. Det är Kiss katalog som licensierad under och det är brand for fans. Den kom till min butik idag. En sån där. Plus. Vänta. Såna här. Var det mer? Och det här hade ju pojkarna, de som är lite tunnare än vad du och jag är. Ja. De hade såna här. Ja. Håll upp den mer. Mera. Nu. Såna här fina jackor. Så här plastmaterial. Ja. Så att jag har fått ett antal såna här. Va? Tyvärr är det väldigt små storlekar. Så att vi ska lotta ut en utav varje storlek. Och det kommer komma då för att nu ska vi göra ett program baserat på det här. Det betyder det här att man måste vara extra observant. För rätt vad det är så bara dyker det här upp. Ja, det kommer någon gång i första veckan eller andra veckan i november. Ja. Precis innan lanseringen. Jag måste kolla när lanseringen är. Och så ska den komma en vecka innan lanseringen egentligen. Och då ska vi provsmaka. Och vi ska ju prata först med hon, vad hette hon nu? Så att vi inte går vilse här. Tiffany. Du kommer ihåg det redan? Vet du, alltså jag är värdelös på namn och sådär. Men det finns, man måste alltid ha ett sätt att bygga upp. Okay. Vänta. Man måste ha ett sätt att bygga upp det på. Vad heter tidningen som började komma i början på 70-talet? Jaha, Tiffany. Ja. Och som sen lades ner och blev vilken tidning då? Ja. Men det vet, men hon kommer att prata engelska. Oh. Och vad jag förstod så kunde vi prata svenska eller om vi pratar engelska också. Och det får bli det blir. Det kanske blir lite skolengelska för min del, men Bernt är duktig på engelska. Ja. Vi kan texta. Ja, det kommer det bli ändå. Men då ska vi prata lite om deras sätt. Och för först tyckte de att de ville skicka det här som en gåva till oss och vi skulle sitta och smaka på den och prata vad vi tycker. Och det tyckte inte Bernt riktigt om, för han ville göra lite djupare, så att vi ska ha henne med och prata lite om Brands for Fans, vad de har gjort och vad de tänker göra. Det samarbetet är idag. Marco, det är ju hard liquor, så det måste ju vara en hard interview. Ja, och sen kommer vi få också göra en video. De kommer spelas in vid olika tillfällen alla tre då. Men en video då med han som är Master Blender eller vad det heter. Så vi får reda på. Så att han ska ge oss en kurs på den här. Ja. Vad det är vi ska känna, om det är något gruskorn eller om det är en kvist eller vad det är, eller om det är möglig ost eller vad. De har ju så konstiga referenser när de berättar att jag känner källargången från Götgatan där 91. Det luktar lite unket i näsan och sticker. Så jag har aldrig förstått hur fan kan de känna så mycket och dricka det där. Rödvin i rödvin och öl, då kan jag känna så det smakar mango eller smakar dit. Men inte fan sitter jag och säger ja, det är källargången. Nej, det här är ju pissoaren i Slussen. Ja. Gula gången, glöm inte det. Fast det kunde jag nog ha sagt på en öl som jag drack som hade en doft utav pissoar i efterdoft. Tänk så här. Det här påminner om pissoaren i Slussen. Vänta. Jag kan bättre. Pissoaren som låg i den blå gången. Okay. Där ni hade Kiss. Men Bernt, du får nog börja tänka ut hur ska vi göra, för nu är tiden snabb här nu. Hur ska vi göra med provsmakningen där? Jag frågade Ronny. Ja. Han får inte ännu. Nej. Och tyvärr så pajade tidsschemat, det som vi har tidsschema på den där. Johan Rönn ska vi fråga, för han var intresserad. Jag har fått en frivillig som hade hört på livepodden. Hörde av sig till, jag är gärna med och smakar. Frisprit då, eller? Ja, nej, han ska... Och det var Clifford Brohuvud, så vi har 2 smakare. Och det enda är att vi måste komma på var vi ska sitta. Och då är det kanske att man får ta sig ut hit hem till mig och jag gör en studie, för jag har ju ändå plats här. Så att vi kan sitta på ett bra sätt och prata. Eller
i Herns butik. Där har vi suttit förut. Nej, det är ingen rolig miljö att sitta och dricka i. Nej. Jo, men massa böcker och grejer. Det blir kulturellt och kan vi ta en cigarr också? Nej, Adolf ska inte vara med på det här. Nej. Han får... Så att nu har vi fått materialet och rekvisitan och det var allt. Så ha en trevlig Halloween, ni som har lyssnat idag på avsnittet, och ni som lyssnar på reprisen kan ju lyssna på en Halloween-dag då också. Ja, men då får vi hoppas att ni hade en trevlig Halloween. Men då kommer inte den här, så att ni sitter och väntar på att den här kommer. Den gäller, tiden för den här gäller i november 2024. Så att inte om ni tittar 2026 så gäller inte det. Och inte 2027. Då har det kommit nya. Då har det kommit Dress to Kill, Alive, Destroyer, Rock'n'Roll Over och allt det här. Soloalbumen. Ja. Fast jag vet vilken jag är mest nyfiken på. Det är den här lilla grunge-plattan. När det kommer en sån här... Carnivals of Souls, vad blir det då? Ja, men då blir det en smak av rått kött. Nej, det blir en punch som kommer. Ja, men det är ingen som vill ha punch. Nej, men tänk dig skivan, Marco. Skivan. Hur var den? Den var rå, det var runchy. Alltså det var sprit, det var kött som... Precis, tack. Det var det jag letade efter. Ja, det är råbiff. Då kan det passa bra med en liten punchhutt. Med rått kött. Ja. Det är ingen fel på rått kött. Sluta ha förbi här. Men vet du vad? Vet du vem vi bjuder in? Blackie Lawless. Då tar han hela flaskan. Han är religiös också, så går. Fan. Och sen börjar han sjunga Fuck Like a Beast och vi förstår ingenting. Vad fan är det här nu då? Så vi får glömma bort det. Nej, så att vi tackar. Du har varit igång på det här som du inte... Det är andra gången du inte är igång och så blir du igång som attan. Fy fan. Du ser, du får lägga ner det där att inte vara igång och istället vara glad. Så att vi får väl säga att när Kiss intog Paul Lines värld så skapade de tv-historia. För sig själva i alla fall, men inte för honom kanske. Nej, och för alla Kiss-fans i USA. Ja, så tack för att ni lyssnade och tittade och vi syns snart igen. De som följer oss, vi syns imorgon, eller hörs imorgon. Då är vi på, vad heter de, Glickman and Marks. Oj. Fan, där har vi fått fram mycket konstiga saker. Alltså ska vi tisa och säga det? Det var saker som man liksom bara undrar, va? Ja, då kan man säga så här, om vi gör reklam för Glickman and Marks idag för morgonen, det är det att Paul och Gene och Ace, då var vi inte fel ute och de sa att vart tar pengarna vägen? Det kan vi säga, vart tar pengarna vägen? Och vi kan få ett svar. Ja, och de sa till Bill och Coin, show me the money. Yes. Och Bill och Coin sa, nej, det finns ingen money. Så vi tackar för idag i alla fall, och tack Bernt för trevlig pratstund som vanligt. Tack. Hej. Glad påsk. Hej.